Hej och välkomna till Morningstar. Vet ni, jag är här på ett ställe här. Ni ska få se, här är en kyrka. Och vi är här för att spela in SVT-gudstjänster. Och där borta står lastbilar och sånt, trailers eller vad det heter. Där det är massa personal som sitter och jobbar och har kontakt. Det är några som är inne i kyrkan som jobbar. Och så har de som små mikrofoner på sig. Och så kan de prata med de som sitter i lastbilen. Och så kan de ha koll på vad som händer och vad som behöver göras och fixas. Så går det väldigt fort. För man vill inte att det ska bli fel. Och de som sitter i lastbilen, det är ändå de som har kontroll och koll och sådär. Och sköter hela grejen. Och vet ni, lite så är det också med oss och Gud. Att det är viktigt att ha kontakt. Inte så att vi ska ha en liten mick och sådär. Utan att vi ber och sådär för vad som händer här på jorden. Vad vi väljer att göra med våra liv och sådär. Kan vi fråga och be och fundera ihop med Gud. Som är på ett annat ställe, fast som också är här. Det är väldigt viktigt att ha kontakt. Viktigt för dem så att det blir rätt med gudstjänsterna och det. Och viktigt för oss så att vi har bra kontakt med vår himmelske pappa. Det är bra. Ha en bra dag så syns vi imorgon. Hej då!